Kristoffer Garplind, hur långt skulle du gå för kärleken? Över lik. Det var min följdfråga, skulle du verkligen mörda? Utan tvekan, jag är en av Sveriges radios största romantiker. I love you sugar. Hanna Hellqvist, ja? Hur långt skulle du gå för kärleken? Jag tror inte den finns. Om jag trodde att den fanns skulle jag kunna gå hur långt som helst. Men jag har väldigt svårt att se framför mig vem som skulle få mig att ens resa mig i soffan.